Y don llegó otra, resant a ti o puitil tri, escribir vi can fanen ha. Ti o puitil tri, o sen o puitil tri ien, elicame. Resama som en million, vi har en log som säger så här, jag tar det här nere. A o puitil x. Upphöjt till y, då har man a upphöjt till x y. Så vi multiplicerar det istället, 10 upphöjt till 3, multiplicerar med 3, är lika med 10 upphöjt till 9. Så har vi 9 betyder 1 miljard istället, inte 1 miljon.